Jag skulle kunna se mig själv jobba inom ett ministerie, kanske det här utrikesministeriet, kanske inom någon ambassad, diplomati. Men jag visste nog ganska snabbt att det var socialpsykologi jag ville studera, så jag kom till Sosokom för att studera socialpsykologi. Och allt annat var som en bonus, man får ta lite kurser i statskunskap eller journalistik. Det var sånt som jag intresserade mig på fritiden, som jag då ska ha en möjlighet att studera. Så jag var direkt, fick upp ögonen för det. Så blev det mitt första, hans alternativ. Sen kom jag också in och då kändes det nog rätt. Sosokom är en svenskspråkig högskola som är en del av Helsingfors universitets centrum campus. Vid Sosokom kan du studera samhällsvetenskaper på ett mångsidigt sätt. Du kan välja mellan en av våra 6 inriktningar. I dina valfria studier kan du kombinera kurserna i de här ämnena eller välja tematiska helheter som tar upp aktuella frågor i samhället och ger dig en bred akademisk utbildning. Sosokom har specialiserat sig på etniska relationer och nordisk välfärd. Jag tycker om att det finns möjligheten att läsa de här paketen av kurser som berör vissa ämnen. Just att man kan fokusera sig i några kurser på genusvetenskaper och till exempel etniska relationer tycker jag har varit väldigt intressant. Du kan ta del av hela universitetets breda kursutbud på finska, svenska och engelska. På Sosokom kan studierna avläggas helt på svenska, men kurser erbjuds också på engelska. Jag är inte så där hemskt säker på mina finska kunskaper. Jag menar, nu talar jag det väl helt okej, men jag vet inte om jag skulle klara av att studera på finska. Och då är Sosokom ett stort plus för att man får studera på svenska och all undervisning går på svenska. Och jag tycker om att studera på Sosokom. Vid Sosokom lär du dig att granska människan och samhället ur många vetenskapers synvinkel. Studierna är mångsidiga och teori kombineras med praktik för att på bästa sätt förbereda dig för många olika möjligheter i arbetslivet. Praktiska kurser i journalistik är unika för Sosokom och högskolan har en egen radiostudio. Sosokom har också en nära kontakt till olika myndigheter och organisationer och utbildningen speglar därför det som är aktuellt i samhället. Magistrar och kandidater som studerat på Sosokom jobbar på många olika områden i kommuner, i statliga och privata organisationer och inom tredje sektorn i Finland eller utomlands. Sosokom har blivit hem för mig tycker jag nog. Jag har en sån känsla att jag kan alltid komma här när som helst på dagen och här är alltid någon människa. Jag behöver inte vara rädd vem jag ska sitta och äta med. Efter kandidatexamen är det enkelt att fortsätta på magisterprogrammet i samhällsvetenskaper. Du kan också välja mellan andra magisterprogram vid Helsingfors universitet eller vid andra universitet i Finland eller utomlands. Jag tycker nog att det här med att studera är ganska kul, så när man redan har börjat så gör man det så länge man bara kan, hinner eller orkar med. Så att jag tänker nog satsa på magister också.